för vi har många spännande programpunkter att diskutera vidare. Vi ska fortsätta med frågorna kring det nya försvarsbeslutet och vilka önskemål och förhoppningar man kan tänkas hysa kring detta. Och vi ska nu få ta del av synpunkter från lite debattörer och organisationsföreträdare. Och därför ska jag be att få hälsa upp hit på scen Johan Victorin som är ledamot av Kungliga Krigsvetenskapsakademin. Annika Nordgren Kristensen som är försvars- och säkerhetspolitisk debattör. Välkommen Annika. Anna Ek som är ordförande i Svenska Freds- och Skiljedomsföreningen. Samt Peter Lagerblad som är ordförande för frivilligorganisationerna FOS. Och jag tänkte börja med att låta dig få ordet Johan. Du har en stund presentera dina bilder. Varsågod, ordet är ditt. Tack så mycket Pernilla. Då tänkte jag börja, mina damer och herrar, med att redovisa min analys av våra försvarsbehov. Och då tänkte jag först komma till några punkter ur de inledande utgångsvärdena att påminna om. Och det är att vi har ett fantastiskt stort land att förvalta med territorialhavet 500 000 kvadratkilometer. Väldigt stort förhållande till Europa. Så här lång tid tar det att få amerikanska styrkor att verka med full effekt i den här regionen, oavsett om vi är med i NATO eller inte. Vi lever i en säkerhetssymbios med Finland och de baltiska staterna. Och det är antingen win-win eller så är det lose-lose. Och vi befinner oss i en reform som är klart underfinansierad. Det är vi mitt uppe i just nu. Så vad då ska man ska åstadkomma här? Jo, det är att då svara upp på de behov som finns. Och då måste man ju börja med helheten. Det som förut hette totalförsvaret. Och där vi vet alla att det finns en hel del brister. Ingen nämnd, ingen glömd. Vi har också en behov av bevakning av skyddsobjekt. Och här kommer då frivilligorganisationerna in. Och det kanske är då egentligen dubbla behovet vi har för alla de skyddsobjekt som finns. Egentligen. Går man in på stridskraftssidan och tittar på när det gäller då att hävda vårt territorium mot systematiska aggressiva kränkningar och gå upp med en tröskeleffekt. Då skulle det kunna se ut så här på armésidan. Man kan då ha kontroll i fem områden och sen en operativ reserv. Och det skulle motsvara ungefär i volym mellan tummen och pekfingret dubbla armén mot idag. En förmåga på marinsidan att parallellt med varandra genomföra ett sjöfartsskydd av den viktiga försörjningen över Göteborgs hamn. Och samtidigt bedriva ubåtsjaktoperation exempelvis eller förbereda en kustförsvarsoperation i Östersjön. Och på flygsidan att möta de här systematiska kränkningarna med att ha ett flygvapen som kan få upp 100 stridsflygplan totalt i luften, inte 60 eller 70 någonting sånt där, för att kunna då möta på 2-3 områden under en längre tid. Det här är då, menar jag då, tidslösa grejer som är kopplat till yta eller som är kopplat till militärgeografiskt läge. Sen kommer det en riskvariabel på det här också. Och det är då, den här bilden visade jag er förra året vid den här tiden. Och nu ser det tyvärr ut så här med Ukraina och nukleär flaggviftning som trista nykomlingar. Och då får man ju lägga på en liten riskpremie på detta också. Det är det som är så att säga en hotelementet i det här. Eller riskelementet. Och då kommer man upp i sådana volymer att man antingen måste ha en blandad personalförsörjning. För det är väl ändå så här att om man har en tillgänglighet som gör att man kan hävda territoriet, vilket vi är skyldiga att göra, och man har bestämt sig för en ambitionsnivå, i det här fallet en fördröjningsoperation i 3 veckor, då har man en trovärdig förmåga och då löser man försvarets viktigaste uppgift att vara konfliktavhållande. Några detaljförslag. Omedelbara åtgärder. Utlös beredskapskrediten 10% och rätta till nu saker. Höj den operativa förmågan som alla efterlyser och kom in rätt inför beslutet 2016. Upphäv RB5. Bygg ut en logistikbas i Halmstad och förbered värdlandsstöd. Det finns ju redan ett existerande luftvärnsförband och man frigör Göteborgs hamn som ett militärt mål. Överväg ett materiellt stöd bistånd till de baltiska staterna, i synnerhet Lettland och Litauen. Och sen är det den här med gråzonsproblematiken. Det måste man få kläm. Det är inte bara liksom pengar och ören, utan det är det här att få kläm på lagarna också. Är det så att det skulle uppträda många små gröna män så försvaras Gotland idag av 101 poliser. Och det här är en viktig plattform. För det får inte bli så här. För då måste vi skeppa över det här.
Då menar jag att man skulle behöva robotförband här som kan regla av det här området. På det sätt bidra till stabilitet i Östersjön redan i utgångsläget. En god stödjepunkt. Och då är det ju här hiskeligt mycket pengar naturligtvis. Som det skulle kosta en sån här sak att möta de här, som jag menar då, reella behoven. Och, men den här uppfattningen verkar jag ju nu dela med 28 stycken medlemsstater i NATO i alla fall. Så att helt illa ute hoppas jag inte att jag är i alla fall. Men då har jag en väldigt god nyhet om ni nu ser lite pessimistiska och nedslagna ut. Och det är att vi är mycket rikare än vad vi var förut. Såväl BNP per capita och en större befolkning gör ju att vi har mycket, mycket mer pengar. Så nu gäller det att komma ihåg detta. Det gäller att vilja någonting, bestämma sig för vad det här är värt. Och sen så är det bara att bita ihop och jobba tillsammans. För det är precis som det står i det ryska ordspråket. Tack för mig. Tack så mycket Johan. 2% utav BNP, det låter nästan lite utopiskt med tanke på de anslag som man har varit beredd att bevilja från politiskt håll under de senaste åren. Vi är väl ner på 1,15, va? Är det inte det? Ja, någonting sånt, ja. Precis. Mm. Ja, nej, utopiskt eller inte. Vi har haft långt över det. Så att, ja. Vi ska gå över till Annika Nordgren Kristensen. Du är försvars- och säkerhetspolitisk debattör. Du har också funderat lite grann på vad det här nya försvarspolitiska beslut kan tänkas innebära och vad det borde innebära. Varsågod. Ja, det är lämpligt att fundera på i dessa dagar. Man kan börja med att konstatera att vi står här i januari 2015 och vi har inte mycket lärt. Bakom de här väldigt trevliga framförandena av olika slag som vi har hört så är det ju så att problemen i allt stor, omfattande utredning, de kvarstår. Även om det framförs på ett trevligt sätt, så att säga. Och det är så att fäktandet fortsätter. Det är ingen som är beredd eller har några större summor att leverera in i de här diskussionerna. Det är fortfarande så att vi efter 10 år sedan förra säkerhetsstrategin som formulerades i detta rike så har vi ingen sån. Så vi vet liksom inte vad som är de grundläggande vitala intressena som allt det här ska liksom försvara. Och då menar jag inte bara försvarsmakten, det är en liten pusselbit av hela spektrat av de verktyg som vi ska ha för att försvara våra mål. Och där är vi liksom då i den här situationen. Och i detta då så faller de här mörka skuggorna allt djupare över oss i vårt närområde. Men där nya tekniska landvinningar och nya maktpolitiska axelmakter bildas lite längre bort. Så att det är inte bara negativt, det är saker som händer också som inte är liksom bara den här doom and gloom. Men som Sverige liksom på något vis inte förhåller sig till eller till och med jackar ut ur. Och det är ett liksom stort problem tycker jag. Men i detta läge då så ägnar vi oss fortsatt åt försvarspolitikens bästa gren. Och det är att göra saker i fel ordning, att processer inte hänger ihop, att man inte tar helhetsgrepp. Och om man ska beskriva det på något sätt, så här Facebook-aktigt sätt, så skulle man kunna säga att om det tidigare var it's complicated relationer mellan försvarsdepartementet och försvarsmakten så kanske det är så att det är slut mellan försvarsdepartementet och finansdepartementet just nu. Så att liksom problemen kvarstår men de flyttas så det är ingen som kan slå sig på bröstet och säga liksom någonting som är väldigt optimistiskt. Man brottas fortsatt om miljoner hit och dit, för det är faktiskt det man gör i detta läge. Miljarder talar man också om, men då är det om typ 2 val då, trots denna liksom, situation i detta läge. Och vi pratar om NATO-utredning som om NATO vore ett mål och inte i så fall ett medel för Sverige. Och det är också ett problem och det är inte särskilt ansvarsfullt. Och sen pratar vi också en del, vill dra resurserna närmare och innanför Sveriges gränser. I ett läge där vi fortsatt i högtidstalen pratar om tillsammans med andra, gemensamt med andra och så vidare. Vi kan inte stå själva. Så det egentligen vad jag försöker illustrera är att det hänger liksom inte riktigt ihop. Fortsatt hänger det inte riktigt ihop. Och nu ska då en försvarspolitisk inriktningsproposition mejslas fram i detta. Men då har vi fått reda på att Wallström ska ut på turné under våren och prata om de här frågorna. Och Wallmark ska ha seminarieverksamhet om vad Moderaterna nu då ska tycka. Samtidigt som man då ska landa en försvarspolitisk inriktningsproposition. Och då ska man ändå liksom förmedla att man är beredd att ändra sig utifrån vad man hör. Och det hänger inte heller riktigt ihop. Och då tänker jag så här, då när vi har en väldigt populär försvarsminister
som man blir lite nervös för fallhöjden för. Därför att om han inte lyckas leverera en proposition som ger svar på alla de här olika frågorna så gör det riktigt ont. Och det liksom är med skärpa som man måste påminna om detta. Och samtidigt som Moderaterna har en lång uppförsbacke att gå i förtroendefrågan. Men man kommer alltså fortsätta att slå varandra i huvudet om medelfrågor, om plattformar hit och dit och inte systemet som helhet. Man kommer slå varandra i huvudet om NATO-utredning eller inte. Miljoner hit och dit och miljarder på väldigt lång sikt. Så länge inte den grundläggande frågan löses mellan resurser och uppgift och ambitionsnivå. För det är någon slags vanmaktsreaktion detta, att man fäktar med de här så att säga detaljerna när man då inte löser grundproblemet. För de är mycket lättare att fäkta om eftersom ingen har de här pengarna. Så kommer det nog bli. Men vad gör vi då? Basplatta säger både Försvarsmakten och försvarsministern. Jättebra. Fixera er då vid det och politiken vid det i den här kommande inriktningspropositionen. För så länge som vi inte har en grundläggande diskussion om Sveriges säker, liksom de här grundläggande intressena och värdena som vi ska försvara, så kan man inte bestämma det som kommer efter basplattan, menar jag. Kanske till och med kontraproduktivt att bestämma vissa plattformar hit och dit om man inte vet vilka man eventuellt vill förläta sig i samband med. Så fixa basplattan i den här inriktningspropositionen. Sätt Wallström på liksom i omloppsbana i en diskussion om de här målen och sådär. Och Wallmark i seminarieverksamhet. Och när de kommer tillbaka, då kan vi väl ta då den här lite mer bredare säkerhetsstrategidiskussionen om de här grundläggande värderingarna och intressena som vi ytterst ska gå i krig för, eller dö för rent av. Och där är ju NATO-frågan då en diskussion. Då blir det inte det här målet som man slår varandra i huvudet med, utan eventuellt ett svar. För vad händer om det skulle bli nej? Jag är för en utredning av NATO, så jag kan ju ge liksom de här bästa argumenten mot då. Det kan ju vara lämpligt, så här, intellektuellt hedligt. Och där skulle jag säga att en av de bästa argumenten mot det är att det kanske blir ett nej. Att tiden och partier och medborgare inte var mogna. Då blir det en lång karenstid. En ganska plågsam sådan, en farlig signal. Vad gör vi om man betraktar NATO med ett slags mål och så blir det ett nej? Inte så bra. Tror man verkligen på allvar att Socialdemokraterna kommer säga att vi hade fel i alla år och det var tur att Kinberg Batra påminner oss om det, att vi behövde tänka om? Det är klart man inte kommer göra. Och det är ingen som kan förvänta sig av det. Och det är alltså väldigt viktigt att man behandlar det inom ramen för något annat. Att man får liksom partiernas möjlighet att ge ett svar på utan att förlora ansiktet. På att ja, ett bra medel för vad vi vill uppnå med detta land. Det låter lite grann som om du nästan förespråkar någon lösning som denna Ingvar Carlsson när han smög in ansökan till EU-medlemskapet i en bisats i en krisproposition. Vi ska inte påminna om det, för då går finländarna här ut. Så att det här det liksom bara illustrerar att det är en gemensam process som måste skötas på ett annat sätt än detta EG-EU-frågan så som det gjordes då. Och det är också därför som det uttrycks väldigt tydligt från både Helsingfors och Stockholm att det här måste vara en gemensam process. Finland har ju utrett flera gånger, men Sverige har då liksom sedan 10 år tillbaka inte satt sig ner och seriöst politiskt behandlat vilka grundläggande värden är det vi ska ha Försvarsmakten som en liten pusselbit att försvara bland många andra verktyg och instrument. Tack så mycket. Annika, jag bara undrar, är du inte lite orättvis här nu när du säger att Finansdepartementet och Försvarsmakten är gjort slut? Jag tycker i alla fall när jag såg Peter Hultqvist då, som var ju lite skär om kinden när han pratade om Magdalena Andersson och finansen, så det verkar kunna lösa sig ändå på sikt, tror du inte? Ja. Ja, jag ska absolut, jag kanske är lite luttrad och jag ska verkligen inte bli cynisk. Men den som lever får se, gör man nog bäst att säga i de här avseendena. Men så länge återigen som det, jag har inte hört några liksom allvarliga signaler om att någon av finansministrarna, den potentiella så småningom i den väl kommande val eller den nuvarande, faktiskt är beredd att skjuta upp. Och så länge som det är så kommer fäktningen pågå om liksom överbyggnaden. Och inte om grunden. Ska återvända till både dig och Johan. Men jag ska släppa in Anna Ek som ordförande för Svenska Freds- och Skiljedomsföreningen. Jag misstänker att du har ett något annorlunda perspektiv än vad Johan Victorin hade här tidigare. Till exempel. Varsågod Anna. Ja, kanske det. Vi får se. Tack så jättemycket för inbjudan och möjligheten att komma hit och prata på Rikskonferensen. Jag ska börja med att knyta an till något som Annika sa på slutet.
försvarsbeslutet och försvarspolitiken är en pusselbit i den bredare säkerhetspolitiken. Det är jätteviktigt att prata om försvaret, försvarspolitiken, men den kan inte föras utan en bredare diskussion. Utrikespolitiken, menar jag, är vår främsta säkerhets- och försvarspolitik. Med det menar jag inte att försvarsmakten inte kan ha en roll. Men det är det som måste vara fortsatta vägen framåt. Jag skulle vilja passa på när vi har de här minuterna på scenen att föreslå för regeringen eller oppositionen att utvärdera den strategi för förebyggande av väpnade konflikter som togs fram i början på 2000-talet och se hur den kan vidareutvecklas. För det arbetet är kanske viktigare än någonsin tidigare. Folk och försvar är ett forum för fred, frihet och demokrati, och det är jätteviktigt att vi debatterar de frågorna här. Men vår ständiga påminnelse från Svenska Freds sida är att hur ska vi se till så att vi lever de värdena rakt igenom hela försvars- och säkerhetspolitiken? Det är bra att vi vill utvärdera, att regeringen har föreslagit att man ska utvärdera den militära närvaron i Afghanistan. För att alla de människor som har gjort internationella insatser måste möjligen rimligen känna att man verkligen hade ett rimligt uppdrag att fylla. För jag är säker på att många åkte dit med den goda intentionen. Och det är även någonting som vi skulle se ett värde av. Och där menar jag både den militära och den civila närvaron. För det är också en del av försvarspolitiken. Jag tycker det är tråkigt och tragiskt att vi idag pratar om försvaret av Sverige börjar i Sverige och inte håller fast lika tydligt vid den internationella utblicken som tidigare. En av våra hjärtefrågor är självklart vapenhandeln och vapenexporten. Och vi kommer att fortsätta tjata om den tills vi når framgång. Vi kan inte driva varken en trovärdig utrikes- eller försvarspolitik om vi fortsätter att ha militära samarbeten med diktaturer. Vi kan inte med trovärdighet fortsätta och säga att vi kämpar för människors rättigheter och demokrati om vi sätter vapen i händerna på förtryckare. Jag vet att det är en extremt obekväm fråga, men det är en diskussion ni skulle kunna slippa ifall ni tog initiativ till att avveckla den typen av vapensamarbete och istället stödja demokratins utveckling. Jag skulle också vilja säga att för oss är det väldigt tydligt att vapenindustrin har ett stort inflytande på försvarspolitiken, och det är ofta väldigt negativt. En stor andel av budgeten går till materiella investeringar. Vi har hört flera debattörer och representanter från försvarsmakten prata om att vi behöver inte fler ubåtar just nu. Vi behöver inte fler flygplan just nu. Det är kanske dags att börja lyssna lite mer på varandra. Man skulle kunna säga att de stora satsningarna på vapenindustrins behov går ut över vår egen försvarsförmåga, och det går framförallt ut över vår möjlighet att bidra till fredsfrämjande verksamhet internationellt. Upprustning skapar inte hållbar fred, det tror jag vi alla håller med om. Och där finns det såklart en situation där vi har ett nuläge att försöka analysera. Men jag vill verkligen uppmuntra alla att lyfta blicken också. För att vi måste tänka långsiktigt. Jag är oroad över alla de som säger att vi har en ny normalbild eller att vi har ett nytt kallt krig. Därför att då bekräftar vi tyvärr den bild som vår granne i öst vill sätta. Vi ska inte ignorera eller kasta oss i famnen på Vladimir Putin, för han är en auktoritär ledare som inte skyr särskilt många medel för att driva igenom sin vilja. Men vi måste tro på att det är genom diplomatiska och utrikespolitiska insatser som vi främst kan visa att vi är ett fredligt sinnat land. Vi har inga avsikter att genomföra några aggressiva försvarspolitiska beslut. Satsa på att främja den internationaliseringen av försvarsmakten som har påbörjats. Därför att det Vladimir Putin vill, det är att vi drar oss hemåt, att vi drar oss tillbaka. Att vi visar att vi är rädda för honom, och det ska vi inte vara. Det här är en jättesvår fråga, det är det ingen som förnekar, och jag tror att vi alla är oroade över utvecklingen, men vi kanske ser lite olika lösningar på den. Då vill jag säga, jag vill påminna om att hållbar fred skapas inte mot någon annan, det skapas med någon annan. Och där är det ingen som har enkla lösningar och enkla svar. Men om vi bara pratar om materiell
antal soldater och pengar hit och dit, så kommer vi ifrån den viktiga frågan om hur vi kan skapa en långsiktigt hållbar fred, inte bara för oss själva, utan för Europa, eller kanske de människor i väpnade konflikter som drabbas dag ut och dag in i detta nu. Jag ska runda av, precis. Jag vill också lyfta som avslutande ord att jag kan förstå att man landar i den här situationen som vi har idag. Säkerhetspolitiskt känns det osäkert, försvarspolitiskt känns det skakigt. Jag kan på något sätt förstå att man landar i gamla lösningar, men jag vill uppmana alla att tänka nytt, tänka kreativt. Kom med proaktiva förslag som kan skapa en långsiktigt hållbar fred istället för att falla tillbaka på gamla lösningar som territorialförsvar, värnplikt, NATO etc. Därför att det har inte heller skapat en fredligare omvärld hittills. Tack så mycket, Anna Ek. Då går vi över till Peter Lagerblad som är ordförande för frivilligorganisationerna. Och nu vill du lägga på en bild som visar alla de här organisationerna. Och den har vi sett förut. Jag hann inte ens trycka. Ja, jag får säga det att jag har deltagit i ganska många folkförsvarskonferenser med början på 80-talet. Möjligtvis är jag den i salen som varit med på flest. Och jag tycker att den bilden som vi fick igår var väldigt alarmerande. Mörk bild av världsläget. Jag kan nästan inte erinna mig, måste jag säga, en sån mörk beskrivning under dessa många konferenser som jag har deltagit i tidigare. Jag tycker det bildar en relief faktiskt för hela vårt resonemang i sammanhanget. Vi ser att demokrati, mänskliga rättigheter är hotade. Och vad jag vill komma till i det sammanhanget är naturligtvis det att då krävs ju verkligen ett engagemang kring de här frågorna. Kring samhällets krisberedskap, kring folkförankringen utav detta. Och därav då den här bilden. Och den visar ju då de 18 frivilliga försvarsorganisationer som finns idag. Och jag ska inte, som jag kanske sa för de som lyssnade förra året, gå in och beskriva dessa. Men nyckelorden är mångfald, det är bredd, det är struktur och det är engagemang. Det representerar de här 18 organisationerna. Och det är nästan 400 000 medlemmar i de här. Vi hade ju möjligheten att förra året till försvarsberedningen överlämna våra budskap. Och jag får nog tala för organisationen och säga att vi tycker att försvarsberedningen gjorde ett väldigt fint jobb med att fånga upp de här frågorna. Vad vi nu förväntar oss är att i det arbete som nu ska omsättas i en proposition, att detta förs vidare på ett bra sätt. Jag kan säga det att vi inom organisationerna står beredda att börja jobba med de här frågorna. Jag tänker begränsa mig till en så smal bit av det här, nämligen folkförankring. Det var en bit som försvarsberedningen lyfte fram som väldigt viktig. Det finns många andra också, men idag kommer jag bara att ta upp detta. Vi har, för att göra det här lite mer konkret, velat lyfta fram de här budskapen inför försvarsbeslutet för att ge det mer konkretion. Vi säger att vi vill ha tydliga uppdrag och vi vill ha dem direkt från regeringen. Och vi är alltså beredda att ta ett eget ansvar när det gäller att jobba med folkförankringsfrågorna. Vi tycker att det här är så viktigt så det bör bli ett uppdrag i sig. Och de ekonomiska medlen bör gå direkt till organisationerna i sammanhanget. Ungdomsverksamhet har vi talat om i många olika sammanhang och den är ju väldigt viktig. Ur det här perspektivet skulle jag vilja säga att ungdomsverksamheten kanske är grunden för folkförankringen i samhället framöver. Och det är alltså viktigt att ungdomsgenerationen får en insikt i sådana viktiga samhällsfunktioner som försvar och krisberedskap som man inte annars får. Det är också viktigt att man kan engagera breda befolkningsgrupper i de här frågorna. Där fyller ungdomsverksamheten en viktig. Och därför känner vi ett ökat ansvar och ekonomiska förutsättningar för att engagera ungdomar är väldigt viktigt. Frivilliga insatser i ett sårbart samhälle ser ni som nästa rubrik. Och där tycker jag hittills har ju konferensen visat med en tydlighet att säkerhet, nationell säkerhet, är en väldigt vid fråga. Och det var ju Annika inne på också i sin kommentar. Och det är en sak som vi från organisationens sida är väldigt väl medvetna om. Att det är ett sårbart samhälle som vi lever i. Och vi är beredda att göra en insats inom det här området. Vad jag skulle vilja framföra i det här sammanhanget är att man får inte glömma bort den enskilda människan. Det perspektivet i sammanhanget. Och det är väldigt viktigt tror jag att uppmärksamma.
Sen har vi sagt att det behövs tydliga politiska direktiv till centrala myndigheter, länsstyrelser och kommuner. Och varför säger vi då detta? Ja, jag skulle vilja hävda det att det är en bristande kunskap hos det offentliga Sverige om frivilligverksamhet. Om de möjligheter som finns att utnyttja frivilliga insatser i olika sammanhang. Jag skulle också vilja hävda att det är bristande organisatoriska former för att utnyttja de här resurserna. Exempelvis så är det bara hälften av våra kommuner som har organiserat ett sätt att utnyttja de här resurserna. Och därför menar jag att det måste till ett mer systematiskt arbete inom detta, och där utbildning och övning är nyckelbegrepp, tror jag. Som alltid, ekonomi i sammanhanget, ekonomiska medel. Och där ska man ju säga det först att vi representerar frivilliga insatser. Och det görs oerhörda ideella insatser i det här. På sin fritid där medlemmarna engagerat ägnar sig åt detta. Men det behövs också ekonomiska medel för att man ska ha så att säga, en struktur och en kvalitet i den här verksamheten på olika sätt. Det behöver tillföras. Jag kan säga att jag har själv en bakgrund i Finansdepartementet. Och Finansdepartementet talade som tidigare från Annikas sida. Söker alltid ekonomiskt rationella lösningar i olika sammanhang. Och då måste jag säga att kostnadseffektiva lösningar ska man söka. Här är ett erbjudande om mycket kostnadseffektiva lösningar. Det här tog ju också Försvarsberedningen fasta på i sitt betänkande och underströk just den här aspekten i det hela. Så att vi erbjuder en kostnadseffektiv verksamhet. Ja, en ökad ekonomisk satsning är önskvärd, så det här sist. Och det är många som för fram de här synpunkterna. Ja, hur stor del tror ni avdelas för frivilliga insatser av den militära budgeten och den civila budgeten i det här sammanhanget? Ja, det är 0,3%. 0,3%. Och den här diskussionen har ju en viss benägenhet att drunkna i diskussioner om ubåtar, JAS-plan, miljardprojekt. Det här är en ytterligt liten post i det här sammanhanget. Jag skulle vilja lansera ett 1%-mål för de frivilliga insatserna i det militära och det civila sammanhanget. Ett 1%-mål? Ja. Det är lika mycket då som, eller 1% utav det totala. Ja. Så det är lite mer än en fördubbling. Mm. Och slutsatsen är att vi tycker att en ökning av ramen är väldigt väl motiverad, såväl kostnadseffektivt som innehållsmässigt. Mm. Tack. Tack så mycket, Peter. Ja, ni har ju ganska olika... Jag får möjligtvis säga ett ord till. Att i de sammanhangen som vi träffas så är det ju ofta så att vi får mycket uppskattning för vår verksamhet. Det framhålls från politisk nivå, från myndighetsföreträdare, en uppskattning av vår verksamhet. Vad jag känner nu är det tid att gå från ord till handling. Du vill ha pengar också? Det också. Kort sagt. Tack så mycket, Peter. Ni har ju ganska olika infallsvinklar här på vad ni vill se för försvarsbeslutet. Inte alltid motstridiga, men en del kanske lite motstridiga intressen ändå. Vilken realism finns det i den här typen av frågor, Johan, att faktiskt kunna få fram den här typen av medel? Det handlar ju lite grann också om folkförankring, att få människor att förstå att det här är viktigt om man då ska släppa fram den här ganska omfattande ökningen av budgetanslagen. Nu var jag inte riktigt säker på att jag fångade vad du menar. Vad jag menar är att det är inte så lätt, även om man säger att vi bedömer att det finns det här typen av behov, alltså med 2% av BNP, så skulle det innebära en ganska drastisk ökning av anslagen som kanske skulle kräva några drastiska händelser i vår omvärld för att få en folklig förankring för den typen av beslut. Såvida man inte förankrar via den vägen som Peter talar om. Vilken realism finns det egentligen i att tro att man skulle kunna höja anslag till 2%? Nej, men det är ju precis det du far efter. Att vi tenderar att reagera på det sättet att vi reagerar efteråt. 1939 så låg vi väl något liknande. Och sen hade vi 11,5% i BNP året efter. Så att... Det lär ju oss historien att det är svårt att ta in såna här snabba förändringar, och det är dålig prognos för det helt enkelt. Faktiskt. Är det för snäv grupp som diskuterar försvarsfrågor och säkerhetsfrågor, Annika? Ja, det kan man alltid säga, för att den borde ju naturligtvis vara alla hela tiden, kan man tycka när man håller på med de här frågorna. Men grejen är så här att det kommer inte bli, det är inget politiskt tryck om det inte är ett tryck från opinionen, alltså ytterst sådana som röstar på olika partier. Där måste det börja. Om det blir det, vilket det faktiskt är, visar sig MSB:s senaste opinionsundersökning.
Man vill ha högre försvarsanslag, man är mer intresserad och mer oroad för hur omvärldsutvecklingen ser ut. Man är intresserad av att fortsatt engagera sig i internationella insatser, som Anna nämnde. Och så. Det finns massa intressant material som talar för ändå, om man ska vara optimist, att det här trycket från opinionen inte kommer släppa, utan det kommer öka. Och det är först då man får reaktioner på departementsnivå kring de här frågorna, och försvarsministern kan få tryck och man förstår vad ÖB säger och sådär. Men det kräver ju då att man politiskt inte fastnar bara i de här, liksom, återigen då, kringverket, utan att man ytterst säger, det här är Sverige. NATO är ingenting man får till exempel, utan någonting man är. Och anledningen till att vi är i det sammanhanget, det beror på de här värdena som vi ytterst kan tänka oss att betala mer skatt för. Eller gå i krig för, eller vad som helst. Med den sortens resonemang så får man också en växelverkan mellan opinionen som ytterst resulterar i pengar. Men man kan inte prata om liksom de här enskildheterna och tro att det vare sig löser något problem eller skapar opinion. Mm. Vill du lägga till någonting där, Anna? Du tänker på frågan om det borde debatteras mer. Ja, att om det är en för snäv grupp som debatterar den här typen av frågor. Ja, absolut. Man kan ju börja med, utan att för den del hänga ut någon här, men vi kan ju kolla medelåldern här inne, vi kan kolla könsfördelningen. Alla är lika mycket välkomna att diskutera, men vi kan ändå fundera på vad har vi för kulturell bakgrund, vad har vi för etnisk tillhörighet. Alltså självklart är försvars- och säkerhetspolitiken en fråga som även vi skulle vilja debattera det mer. Kanske utifrån en annan ett annat utgångsläge. Men jag tror absolut, eftersom det är så få människor som debatterar, eftersom många beslut inom försvarspolitiken är präglade av sekretess, så blir det ibland svårt också för befolkningen att ta till sig. Vad är det egentligen som händer? Vem är det som vill vad? Å ena sidan kan man höra partipolitiska företrädare prata, eller ministrar för den delen, om att ja, vi ser en oroande utveckling, vi ser inget militärt hot. Och sen kan man då, och så ser man ändå en massa förslag på hur vi ska öka försvarsutgifterna eller köpa mer materiel. Jag tror att det skapar en viss förvirring bland de som lyssnar, att det blir svårt att ta till sig, och man känns som att man kanske har ett kunskapsunderläge för att kunna vara del i debatten, och det är väldigt tråkigt. Peter? Ja, först måste jag väl säga det att också som styrelseledamot i Folkförsvar, att Folkförsvar spelar en väldigt viktig roll faktiskt. Och det som ordförande sa i sitt inledningsanförande, det är inte bara denna konferens, utan det är på bredd i landet där man bedriver seminarier och annat som är väldigt viktiga för att bredda den här kretsen. Sen hela mitt anförande gick ut på folkförankring och de frivilliga försvarsorganisationerna. Det är 400 000 personer som på ena eller andra sättet engagerar sig. Det är en enorm potential att utnyttja i sammanhanget, måste jag säga, för att bredda diskussionen. Och här finns också representerat rummet massvis med organisationer, absolut, olika myndigheter, ja, olika partier. En fantastisk bredd. Då får jag invända lite grann och säga till Anna att du kanske är lite fast i militärt tänkande. Nu försökte jag bara vara lite spektakulär så här på eftermiddagen. Men vad jag vill säga, det är egentligen att med skogsbranden, jättemånga diskuterar. Var är resurserna? Vem är det som sköter resurserna? Och det uppstod liksom kunskapsglapp och sådär som blottläggs. Och det är ju faktiskt en del. Alltså den grundläggande krishanteringsförmågan i samhället är allra högsta grad en del av försvarsförmågan i vid bemärkelse, och den pratas om. Sen är det inte alltid då att man klär dig som försvarstermer också, men man glömmer lätt att det är en massa myndigheter som är inblandade i de här frågorna, och inte bara försvarsmakten när man diskuterar försvar, för det är mycket, mycket vidare. Och det kommer vi faktiskt återkomma till imorgon när vi ska diskutera ett scenario där. Anna, varsågod. Ja, nej, jag håller med. Det är väldigt lätt att vi alla fokuserar mycket på den militära delen, men för att bygga vidare på det Annika lyfter. När debatten om enveckasförsvaret blossade upp så var det väldigt få som pratade om just den delen. Det var bara prat om vilka militära förmågor vi har att hålla landet i en vecka. Men det kanske handlar om just att frågan övriga ställdes om de här 40 miljarderna som man la in för svar, så kanske inte så svårt konstigt att det blev den typen av diskussion. Nej, och vem ställde frågan? Från en välmenad konstruktiv kritik till våra journalister. Vem ställde den typen av frågor när den här debatten rullade på? Det finns en massa saker att gräva vidare i den breda säkerhetspolitiska diskussionen för alla. Annika? Ja, nu vill jag tillbaka till basplatta diskussionen där då återigen då krishanteringsförmåga, civilt försvar och försvarsmakten är en del. Och jag tror det handlar om egentligen nu, det är att gå ifrån nu måste vi säga som det är perspektivet, som är befriande på alla sätt och så, men man lever inte på det.
Utan det man lever på det är att säga att och nu gör vi så här. Nu gör vi det här och det är det här som krävs. Och det är det steget man måste nu fram i den här inriktningspropositionen som förhoppningsvis tar liksom hand om och löser upp knutar som vi alla har lyft på olika sätt. Men jag undrar lite grann där. Jag tänker också liksom på den bild som Peter gav här som har varit med på väldigt många folkförsvarskonferenser som egentligen inte kan minnas när läget var så här obehagligt med så många otäcka hot runt omkring oss som det har varit. Som vi fått refererade för oss igår. Och jag funderar lite grann så är det inte snarare så att verklighetsbeskrivningen, analysen börjar snarare bli mer och mer lik nu och att det var rätt länge sedan som man faktiskt var så samstämd om vad det är som behöver göras som just nu. Att det du beskriver Annika var ju så som vi hade för ett par år sedan på något vis. Så att man nu ändå börjar inse att nu gäller att få organisationen på plats och fylla det med rätt resurser. Se till att folk kan träna och att man hör detta egentligen brett från de olika partierna. Mm. Det gör man och så det låter jättebra allting faktiskt egentligen just på det planet. Men vi har inte provtryckt ekonomin mot den här ambitionen än på riktigt. Det görs ju nu inriktningsproppen från alla partier och de diskussioner som nu kommer pågå. Och det är där som jag påstår då att det slutet på den diskussionen har vi inte sett än. Och det är bland annat därför som den här fäktningen uppstår kring sånt som inte omedelbart kanske är det viktigaste just nu egentligen. Mm. Så att jag är inte helt säker på att den här till synes samstämmigheten, även om hotbildsutvecklingen och den säkerhetspolitiska situationen kommer leda till lika stor samsyn sen. Därför att man kommer behöva fortsätta fäkta om saker och ting för att man inte har pengar. The proof of the pudding is in the eating, som britterna säger. Mm. Peter, kom in kort och sen ska Johan få avsluta. Alltså jag tycker nog ändå om man har ett historiskt perspektiv så har ju debatten ökat kring vårt försvar och säkerhetspolitik. Om man ser det historiskt befinner vi oss i en situation där det faktiskt diskuteras mer. Och vad det beror på, det kan bero på en veckas försvar eller det kan bero på den hotbild som vi har omkring oss. Men det tycker jag är en sak. Så att jag tycker nog i och för sig att den ökar. Sen tycker jag att, mot bakgrund av vad Helena Lindberg sa, att vi har ju haft en time-out när det gäller civilt försvar som berör den enskilde medborgaren på ett väldigt påtagligt sätt när man ser olika kriser. Den debatten har ju inte förts vidare mycket. Och den tror jag det är oerhört viktigt att man faktiskt på olika sätt kan stimulera i sammanhanget. Så att jag tycker debatten har kommit igång, måste jag säga, generellt sett. Men jag tycker kanske att just när det gäller samhället och beredskapen och den biten förtjänar att framhållas. Och Johan, då ska du få avsluta, för nu ska vi snart ha en politikerpanel som ska ta över. Vi ska ha ordförande för försvarsutskottet här. Vilket av dina budskap skulle du vilja skicka in i den här panelen och säga det här, flickor och pojkar, vad ni tänker på? Ja, det är ju de första faktiskt grundvärdena där som är de viktigare fakta slutsatser. Vi har ett väldigt stort land och USA ligger väldigt långt bort. Och nu pratar vi liksom inte om NATO-medlemskap eller inte, utan det är ju de indirekta effekterna av att de kommer hit med sina stridskrafter. Alltså alla de här fundamentala sakerna först och så att säga erkänna dem för sig själv. Får jag säga en sak till också? Jag tror att det är väldigt bra att Anna lyfter upp det här med sekretess. För där har man ju liksom en delning mellan politiken och myndigheten eller försvaret då. När det gäller sekretess, och det finns ju många andra länder särskilt utsedda som riksdagsledamöter eller alltså folkvalda som tar del av mer sekretessbelagd information, och det är ju ett sätt att, så att säga, genom sina representanter få reda på mer. Mm. Det är viktigt. Och det är en viktig poäng i det. Vi säger tack så hemskt mycket Johan Victorin, Annika Nordgren Kristensen, Anna Ek och Peter Lagerblad. Vi ger dem en applåd. Och då går vi vidare och bara i de politiska prioriteringarna, och jag ska be att hälsa välkommen till Allan Widman som är ordförande i försvarsutskottet för Folkpartiet. Varsågod Allan, du ska få en inledning på 10 minuter. Ja, tack så hemskt mycket för detta. Ja, enligt planen så skulle vi ha igår en säkerhetspolitisk debatt, och den här dagen skulle ju då vigas åt försvarspolitiken. Jag tillhör de som tror att man inte kan diskutera försvars- och säkerhetspolitik var för sig, utan att detta måste göras i ett sammanhang. Och därför tänkte jag inleda med ett par kommentarer av säkerhetspolitisk natur. Och det första jag vill säga är att utifrån ett strikt försvarspolitiskt perspektiv så är det min bedömning att Sverige redan har gjort sitt val.
och det valet är NATO. Och jag tänker inte då på det faktum att vi flitigt deltagit i övnings- och insatsverksamheten de senaste decennierna. Jag tänker inte ens på NRF och det så kallade värdlandsavtalet. Utan jag tänker på det faktum att vi tekniskt, taktiskt, organisatoriskt under lång tid medvetet byggt in oss i NATOs system. Och den här processen har pågått och kommer att fortsätta att pågå. Och idag befinner vi oss i en situation där vi inte fullt ut autonomt kan använda våra stridskrafter, utan vi är beroende av denna organisation som vi inte tillhör. Jag noterade också igår utrikesminister Wallströms konstaterande att Sverige kan inte vara med i en organisation som förfogar, eller åtminstone vars medlemmar förfogar över kärnvapen, och en organisation som har en kärnvapendoktrin. Men vi som var här igår kunde ju då å andra sidan höra Gudrun Persson tala om den nya ryska kärnvapenretoriken. Hon berättade om t-shirts med Topolem på bröstet. Och en väldigt viktig fråga som jag inte tror ställs tillräckligt tydligt, det är: vad gör ett litet allianslöst land om och när sådana hot framförs? Frågan lär en gång har ställts till Tage Erlander, och det sägs att hans svar då var att ja, då är det dags att ringa Washington. Jag tror inte på just den här punkten att någonting har förändrats sedan Tage Erlanders dagar. Svaret är fortfarande detsamma. Men frågan är ju alltjämt, ska vi göra detta reaktivt när hotet framförs, eller ska vi på förhand agera? Det här valet är Sveriges och inget annat. Under mina år i försvarspolitiken så har jag alltid letat efter vad man kan kalla för fasta punkter, för att utgå från dem i mitt tänkande. En sån fast punkt levererades av överbefälhavaren för ett par år sedan när han slog fast att efter 2019 har jag möjligheten att i en riktning under en vecka försvara vårt land. Och han avslutade den här sentensen med att säga: sen måste hjälpen komma. Sen måste hjälpen komma. Men vem är det som ska komma? NATO hjälper bara de som omfattas av artikel 5 i Washingtonfördraget. Jag vet inte hur många representanter för både NATO och USA som bland annat här i Sälen har försökt förklara detta för det svenska folket och dess företrädare. Men budskapet är klockrent. Antingen är man gravid eller är man inte gravid, som Anders Fogh Rasmussen senast uttryckte saken. Men Finland, säger någon då. Nej, det är inget alternativ. Peter Hultqvist har utomordentligt öppet och tydligt förklarat att detta är ett fredstida samarbete. I händelse av krig ska det samarbetet upphöra. Och med alla dessa uteslutningar så blir det ju uppenbart att vi närmast nu måste sätta hoppet till Irland och Österrike. Det kan inte uteslutas att det kommer ett nytt försvarsbeslut före sommaren. Och jag vill gärna ge två liberala ingångar till detta. Det första handlar om personalförsörjningen. Det är min bedömning att idag är ungefär hälften utav insatsorganisation 2014 bemannad med frivillig personal. Och för att använda ÖBs terminologi så har vi då ännu inte ett enveckas försvar, utan kanske mer utav ett långhelgsförsvar. Nu väntas större utmaningar. Inte ens en fullbemannad IO14 framstår för mig som tillräcklig. Folkpartiet anser, även med beaktande av vår skuld i den här processen, att det var fel att lägga alla äggen i en och samma personalförsörjningskorg.
Och vi konstaterar att inget av våra grannländer har gjort detsamma. Genom att blanda plikt och frivillighet har man möjligheten att skapa en beredskap både för ett insatsförsvar och för ett nationellt existensförsvar. När den internationella krishanteringen dominerar kan man bromsa plikten. Och omvänt kan man gasa när det, som det heter, skåpar till sig här hemma. Men oavsett tider och oavsett säkerhetspolitisk konjunktur ska man alltid ha båda dessa motorer igång samtidigt. Folkpartiet kommer att verka för en aktivering av en könsneutral och selektiv värnplikt som komplement till frivilligheten. Detta ger relevanta kostnadseffektiva redskap alldeles oavsett vilka tider vi lever i. Tillsammans med reservofficerare, med hemvärn, med frivilligorganisationer och med veteraner så kommer detta också att leverera folkförankring. Och det är, enligt min mening, alltings början och alltings förutsättning. Men den selektiva plikten, möjligheten att också välja de bästa i varje årgång, ger oss tillgång till det som kan kallas för elitförankring. Det är ingen som vet hur många reservofficerare, KB och PB-elever som sitter i den här salen. Men det är många. Och jag tror att det har haft betydelse för det här politikområdets förmåga att hävda sig i den allmänna debatten. Nu säger Peter Hultqvist idag här på scenen, och det är väl ett bra budskap, att vi ska utreda plikten. Peter Hultqvist själv visade strax före jul att systemet finns där. Det legala systemet för plikt är på plats och det fungerar. Det som krävs är regeringsbeslut. Och därför så känner jag en oro över kravet på utredning. Det är min och det är Folkpartiets ambition att vi mycket snabbare bör överväga att aktivera också övriga delar av plikten. Jag har noga lyssnat på försvarsministern och hans tal om att prioritera en bottenplatta i försvaret. Bemanning, övningar, standardfordon och mängdmateriell. Möjligen har jag också hört andra tämligen nyblivna försvarsministrar säga samma sak just här i Sälen. Men låt oss hoppas att insikten består och att den omsätts i praktik. Avslutningsvis, om materiellförsörjning kan man säga mycket, om del har redan sagts så här långt på konferensen i år. Min tid medger inte att jag utvecklar mina synpunkter här. Men Folkpartiet går till morgondagens förhandlingsmöte om den nya inriktningspropositionen. Bland annat med förslaget att tills dess nästa försvarsbeslut fattas får ingen betald och fungerande förbandsbestämmande materiell avvecklas. Tack. Tack så mycket Allan Widman. Stå kvar. Du säger så här, det kan inte uteslutas att det kommer ett nytt försvarsbeslut före sommaren. Det låter som du inte vill ha ett nytt försvarsbeslut. Jo, det vill jag verkligen. Jag tror att varje möjlighet till politisk kravställning av det militära försvaret behöver, ja, de möjligheterna behöver tas när de kommer. Och det som jag väl mera då refererade till, det är väl att tidsramarna nu är väldigt snäva. Vi har proppstopp i riksdagen för det som ska behandlas under våren redan i medio mars. Och som ju har framgått av de tidigare anförandena här så har vi inte kommit särskilt långt i de detaljerade diskussionerna. Så att jag hoppas verkligen, men vi måste ta in att tiden är knapp. Ni får jobba nattskift i försvarsutskottet. Vi är beredda till det. Ni är beredda till det, det var bra. Då ska jag be att vi hälsar välkommen upp också till Åsa Lindestam som är vice ordförande för försvarsutskottet för Socialdemokraterna. Mikael Jansson som är ledamot för försvarsutskottet för Sverigedemokraterna. Samt Mikael Oskarsson, ledamot för försvarsutskottet för Kristdemokraterna. Jag kanske ska ta börja med dig Mikael Oskarsson faktiskt.
Vi har ju hört en hel del inspel här nu. Vi har ju hört försvarsministern tala, vi har ju hört också Hans Wallmark tala, vi har hört Anna Widman tala och vi står ju inför ett nytt inriktningsbeslut. Vilka är era prioriteringar inom Kristdemokraterna? Hur skiljer de sig från dina allianskamrater och från de övriga? Ja, våra prioriteringar skulle kunna bara sägas i ett enda ord. Och det är närtid. Vi har ju sett hur situationen har försämrats för Sverige nästan månad för månad. Och det har presenterats i tydlighet här på vår konferens. Och när man nu ska göra någonting i närtid, vad är det första som jag tänker på, Kristdemokraterna tänker på? Jo, det är beredskapsövningar. Beredskapsövningar betyder att man kontrollerar att man kan ställa, att ens förband kan ställas på krigsfot. Betyder att man helt enkelt att ett förband, ett regemente, vet om man hämtar ut materialen, men man också åker ut till den platsen där krigsuppgiften ska utföras för att kontrollera att allting fungerar, att allting är på plats. Och vi vet ju, tror jag, flesta av oss här, as we speak, så vet vi att finns 1000 stycken fordon i Försvarsmakten som inte kan repareras, som är i kö. Och att det kanske tar upp till 4 år att bara halvera den kön. Det är inte okej. Okay. Vi vet också att det fattas materiel, eller fattas ja, materiel också, men också ammunition. Så det här är ytterst det att göra. Det är vad Ryssland gör hela tiden, de här övningarna, kontrollerna. Och vi måste också göra, för jag tror att det är för varje försvarsmakt som vill vara på riktigt, att helt enkelt se till att de övningarna kom på plats. Och det är också viktigt att de här repetitionsövningarna, att de kom på plats och att de gör det nu under 2015. Och det måste ju också, det får inte bara bli frågan om dagar, det måste bli frågan om veckor. För det här är ju frågan om värnpliktiga som kanske gjorde sin värnplikt för 10 år sedan, som är krigsplacerade men som inte har fått övas. Och det här är viktigt nu att de kommer in. Det är jättebra att regeringen nu anammar det förslag som Kristdemokraterna lyfte fram i våras redan. Men det är viktigt nu att det kom på plats så att pengarna också följer med. Det är också viktigt med personalförsörjningen och det tycker vi är jättebra att vi nu tittar på och ser och lär av Norge, av Danmark, där man kan blanda både plikt och frivillighet. Men också då att som alla andra länder som har infört vårt system av anställd soldater, nämligen ett premiesystem. För vi vet ju att vi onödigt annars tappar soldater i förtid. Och det kommer ju fortsätta till den dagen. Vi kommer inte kunna behålla alla, men det kommer att hjälpa. Det vet vi med erfarenhet från alla andra länder. Så det är jätteviktigt. Allra sist, bara så inledningsvis, NATO. Det duger inte längre att Sverige sticker huvudet i sanden. Det här måste vi utreda. Det här är så pass viktigt för Sveriges säkerhet och för vår omvärld. Så i närtid är det viktigt att vi ser att det är på riktigt. Och att vi gör motgärderna. Tack. Mm. Jag tycker det låter lite grann när du pratar här. Det låter som att du pratar ju faktiskt också om samma bottenplatta som alla andra pratat om. Men att du vill ha den på plats snabbt. Det är väldigt viktigt att vi blir konkreta. Det kan lätt bli lite luftigt att satsa på försvaret. Och det är bra. Men vi måste nu gå ifrån de här orden bara till att bli konkreta. Och se hur gör vi nu redan. Inte bara 2025 utan 2015, 2016, 2017, 2018. Att vi skickar med pengarna och att vi kommer i ordning. För med det omvärldsläge som vi har idag så kan vi inte bara sitta med armarna i kors. Det krävs att vi får tillbaka den här tryggheten som Försvarsmakten måste kunna ge. Det innebär att du tror ändå att det är möjligt att fatta ett försvarsbeslut under våren som skjuter till en betydande mängd pengar? Det duger ju faktiskt inte med att så att säga, ta beslut och sen så skicka någon slags springnota. Vi ska ta besluten men måste också skicka med pengarna. Mm. Mikael Jansson, du är ledamot för försvarsutskottet. Du är verksam för Sverigedemokraterna. Ni har ju hållit en väldigt egen linje när det gäller försvarspolitiken. Var står ni idag? Ja, väldigt egen linje. Man ser på allianspartierna här i 2 mandatperioder har avrustat och nedrustat försvaret. Och satt som mål för det försvar man vill bygga i 2014. Att endast kunna besegra och slå en förstärkt bataljon. Så att vi har ett litet försvar, det var ju allianspartiernas mål. Att bygga ett mycket, mycket litet markförsvar. Sen har man dessutom inte materiellsatt det. Det saknas 50 miljarder för att materiellsätta det lilla försvaret som man siktade på. Och vi tycker att låt oss bygga IO 14. Och då måste vi i det här läget statligt lånefinansiera
Så vi kan materiell sätta IO-14 helt och hållet. Och då får vi också en fungerande bottenplatta därifrån vi kan bygga uppåt för att förstärka försvaret ytterligare. Du vill alltså att Rikshjälten ska få uppgift att gå ut och låna pengar för att kunna peta in försvaret? Alla andra länder siktar nu mot 2% av BNP på försvaret. Vi sjunker ner mot 1,1% och sen blir det väl 1,0% innan det ska vända då. Och öka något lite. 1 miljard 2017 och 5 miljarder 2024 är inte mycket pengar. Det kommer ju stanna på 1,2%. Så vi kommer ju inte ha något försvar. Vi har ju en omsvängning också när det gäller nu diskussionen kring frågan om plikt och frågan om frivillighet och annat. Hur ser ni på det? Plikten. Vi har ju sagt hela tiden att i och med att det här kontraktsystemet finns så bör det fortsätta. Men det måste ju kompletteras med värnpliktiga. Och det försvar vi vill sätta på fötter har ju mycket större markdel. Så i vårt försvar så är majoriteten värnpliktiga. Men man ser att i den förra regeringens försvar så lyckades man inte få in kontraktanställda anslutna tillräckligt till en armé om 13 000 soldater, utan 7 000 soldater är fortfarande på värnpliktssystemet. Men värnplikt är ett alldeles utmärkt system att fylla på förbanden, absolut. Det har också varit en diskussion om Sverige hade ju tidigare har ju haft ett insatsförsvar. Nu börjar man vrida om det igen till ett territorialförsvar bland annat. Medan man också talar om vikten av att bibehålla de internationella insatserna, antingen i FN-förband eller annorledes. Hur ställer ni er där? Vi vill ju ta en paus i de internationella insatserna för att spara pengar så vi kan få material till det svenska försvaret. Det har hänt saker i vår närmiljö som vi måste anpassa oss till. Sverige borde inte skicka trupp till Mali då, eller vad tycker ni? Ja, vi har ju sagt ja till det. Men vi behöver vara väldigt sparsamma med att satsa på internationella insatser innan vi har ett försvar för Sverige. Så Mali är okej, men inget vidare? Mali är okej, men kanske inte vidare? Nej, vi ska vara väldigt försiktiga med att lägga pengar på det. Men vi är för idén om internationella insatser. Men vi ska satsa på det när vi har ett svenskt försvar, vilket vi inte har idag. Åsa Lindestam, det har ju varit mycket diskussioner här och det har varit mycket försvarspolitik, det har varit mycket säkerhetspolitik, det har varit en hel del NATO-diskussioner. Vad är dina reflektioner här nu när du hör Allan Widmans betraktelse som ju du samarbetar med i utskottet? Ja, jag håller med Allan väldigt mycket om att det är svårt att dela på säkerhetspolitik och försvarspolitik. Jag skulle nog vilja sammanföra de diskussionerna till en och samma. Det handlar ju väldigt mycket i Sverige om säkerhetspolitiken också. Därför att vi ser att det händer andra saker utanför försvarets ramar. Så därför så tycker jag det. Jag tänkte när jag skulle stå här, nu har ju försvarsministern stått här och utrikesministern. Och vad ska jag då säga? Därför att jag delar ju deras åsikter och borde väl egentligen komma med någonting helt nytt och inte upprepa det som är sagt. Men jag måste ändå säga att det är oerhört viktigt att den här förmågan som vi nu har, den måste fungera. Och det har jag sett med egna ögon nu att det inte riktigt gör. Vi har varit på resa, delar av min grupp, till Luleå och Boden och tittat på försvaret. Och vi ser att det är stora brister. Och det här måste vi få på fötter. Så här kan vi inte ha det. Och det är jätteviktigt. Nog om detta, det är det försvarsministern kallar basplattan. Men det är väldigt, väldigt viktigt. Men jag tänker också på diskussionen som är här. Jag tycker att Folk och Försvar gör det väldigt bra. Både den här veckan, de här dagarna vi är här, men också de debatter vi har hemma. Men jag skulle också vilja lyfta det som kallas Försvarsforum, som finns på olika ställen i Sverige, som också har varit väldigt bra. Kanske att det borde heta Säkerhetsforum i fortsättningen, för att de frågorna är viktiga. Och när jag kommer ut dit så möter jag en publik som är fler än vad ni är här just nu. Och vi för de här debatterna på olika håll i Sverige. Jätteviktigt. Och många unga kommer också. Och ungdomarna tror jag ändå är de som vi måste ta hand om och väcka. Och här gör ju frivilligheten någonting som försvaret borde anamma betydligt mer. Ta hand om de här ungdomarna som ändå finns. Jag vet att många av er frivillig försvarsorganisationer har ett antal ungdomar. Och det är i tusental. Och de skulle vi behöva ha inom försvaret. Låt oss sätta oss ner och diskutera de sakerna. Det är delar av det jag skulle vilja se en förändring, ett närmande, och då också med båda könen, självklart. Jag träffar ju ofta de frivilliga och funderar tillsammans med dem
Och jag tror att lösningen för kvinnor och för män skulle kunna vara den debatten som man där skulle kunna föra. Istället för att vi tittar på en ålder just här. Men nu är ju vi speciellt inbjuden. Det är ju inte vem som helst som får komma hit heller. Så att det avgör ju vem vi är som är här just nu. Jag tänkte på det. Vi fick ju lite inspel här tidigare från den tidigare panelen. Vi hörde ju bland annat hur Johan Victorin då från Kungliga Krigsvetenskapsakademin menar att vi behöver faktiskt öka våra anslag till försvaret upp till 2%. Han hade också synpunkter på vad dessa medel borde användas till. Jag tänker på att du, Mikael, propagerar ju också liksom Allan för ett NATO-medlemskap. Men NATO-medlemskap är ett medel, inte ett mål, som Annika Nordgren noterade, och ett NATO-medlemskap kräver ju också faktiskt en 2% i ett försvarsanslag utav budgeterna som man pratar om. Nu skakar du på huvudet, Allan. Ja, det gör jag, därför att NATO är inte någon överstatlig organisation. Den är mellanstatlig och det finns ju alltid ett nationellt veto. Det är mindre än en handfull av de 28 medlemsländerna som når upp till de 2%. Men det finns en ambition att man ska nå upp till 2%. Och den har uttalats under väldigt lång tid. Mm. Men det menar du, den behöver inte Sverige nå upp till då? Jo, det tycker jag i och för sig. Och jag tror att vi kommer nog att se prov på ordentliga ansträngningar från inte bara NATO-länderna utan även andra länder när det gäller de militära anslagen framöver. Vi har haft en diskussion här om hur fort måste vi, och jag delar mycket av det som Mikael Oscarsson säger om vikten av att lägga tyngdpunkten i våra förstärkningar tidigare i tid än bortom 2020. För jag gör bedömningen att det är möjligen före 2020 som de kanske mest kritiska tidpunkterna kommer att infalla snarare än bortom. Så jag tror att vi kommer att se en snabb förändring. Men om alla inom 5 eller 8 år nu upp till 2%, det kanske jag ändå ställer mig tveksam till. För det är många som har väldigt långt dit. Mm. Mikael, varsågod. Ja, vi kan ju titta på våra grannländer här, Norge och Danmark. Det vet vi att de ligger på knappt 1,5%. Sverige låg på 2,5% i början på 90-talet. Så att om vi till börjar med se till att inte hamna på efterkälken utan se till att nå upp till samma nivå som Norge och Danmark successivt, så skulle det hjälpa. Så det tycker jag det är vårt första steg, och så får vi se sen vad vi kan göra mer. Mm. Min fråga är egentligen den här, att ibland framställs det som, eller det låter lite grann som om ett NATO-medlemskap skulle vara en genväg till lägre försvarskostnader än om vi inte är med i NATO. Men ni delar inte den uppfattningen alltså. Du skakar på huvudet, Allan. Ja, så jag tror inte NATO är beredd att försvara någon som inte vill försvara sig själv. Så är det. För det första har vi, precis som Johan Victorin sa, vi har en tidig fas av en väpnad konflikt och de flesta länder är hänvisade till sina nationella egna resurser. För det andra så måste man naturligtvis i ett samarbete som gäller kollektiv säkerhet, man måste bidra, man kan inte bara vara konsument. Så därför så, jag kan gärna använda den jämförelse som Peter Hultqvist tog tidigare idag. Vi måste också göra vår hemläxa. Ja. Och du nickade, Åsa. Mm. Ja, det är sant som de säger. Jag tror inte heller att NATO är lösningen på det sättet, utan vi måste nog själva ta vårt ansvar i den här delen. Och alla vi fyra tillhörde ju försvarsberedningen som levererade. Och du pratar på nattskift. Ja, det gjorde vi ju då. Mm. Vi satt ju dagar, kvällar, inte helger, men då fick vi läsa bara. Men vi satt också en natt, och under den natten så ville ju vi leverera mer pengar, men det klarar inte de andra partierna av. Låt oss kämpa på igen nu då, får vi se vad det kan bli av det här. För jag tror att det finns en annan diskussion idag som gör att vi har ju hört från scenen här att några har vaknat upp och sagt att vi gjorde faktiskt fel. Ja, låt oss ta fasta i det här nu, Allan, så ska vi se vart vi kommer att hamna. För jag tror att det kommer en ökning av detta. Du får en snabb replik, sen ska jag släppa in Mikael Jansson. Väldigt snabbt. Jag hörde aldrig talas om några extra 900 miljoner vid försvarsberedningens bord. Och jag kan bara konstatera att det fanns inga sådana pengar i den budget som regeringen la fram nu i höstas. Nej. Men ni har ju fortfarande chansen. Fast du kanske slumrade till där under nattmanglingarna. Förlåt mig? Nej, det gjorde jag inte. Jag såg på konferensbordet på nedersta våningen för försvarsdepartementet och skulle bli väckt om någonting hände. Men det hände ingenting. Nu ska jag släppa in Mikael Jansson. Varsågod. En replik på det sista först. Det är upp till alla partier att i riksdagen lägga motioner med starkare budgetanslag för försvaret. Men det gör ju bara vi. Och det gör ju inte sossarna
Ni sitter i regeringsställning, ni gjorde inte det nu heller. Får vi se efter inriktningspropositionen om det då ett år framåt kan komma en starkare budgetförslag. Det hoppas jag. Det var en replik. Sen om det här med NATO. Det finns ju en klar majoritet bland partierna i Sverige mot ett NATO-medlemskap. Och försvarsberedningens arbete pekar ju inte fram mot ett NATO-medlemskap. Så att det är ju egentligen ett spår som vi inte bör välja. Och den andra metoden för att hållas utanför krig är ju en trovärdig neutralitet kopplat till ett starkt försvar. Och det är vad vi tror på. Och vad menar du med neutralitet? Att man står neutrala mellan då, ja, i princip USA och Ryssland. Vi är ju för en allians, en utvecklad försvarsallians med Finland då, som vi tror är, kan höja. Det blir lite grann 1+1=3. Om Finland och Sverige går i försvarsallians, då höjer vi tröskeleffekten, en avskräckande tröskeleffekten mot angrepp med väldigt mycket för bägge länderna tillsammans då, och det vi för. Så att det är också, så att vi inte, i det läget blir vi inte neutrala, men neutrala mellan naturligtvis stormakterna, det är så jag menar. Mikael? Ja, vi ska absolut inte vara neutrala. Det är länge sedan vi övergav den tanken. Och det är naturligtvis så att vi klarar av att göra två saker samtidigt. Att både se om vårt eget hus och se till att vi svarar upp och i närtid gör satsningar som vi måste göra. Men också att vi ska utreda ett NATO-medlemskap. Det är så pass central fråga så det är någonting vi inte kan smita undan ifrån. Mm. Alla vill komma in igen och reagera. Ja, nu drar Mikael Jansson slutsatsen att bara för majoritet i försvarsberedningen tycker jag är samma sak så är den därmed rätt. Jag har lärt mig bättre under mina år både i försvarsberedning och försvarsutskott. Och för mig är det inte så att NATO bara är ett medel. NATO är i många avseenden också en möjlighet att uppnå förmågor som Sverige idag vill utveckla. Men som utredning efter utredning konstaterar att det kan vi aldrig utveckla på egen hand. Vi måste göra det tillsammans med andra och inom ramen för en kollektiv säkerhet. Jag försökte själv uppmärksamma frågan om hur vi har byggt in oss i NATOs system så till den grad att vi inte längre autonomt kan använda våra egna stridskrafter fullt ut. Så därför så tycker jag det är svårt att göra den här teoretiska uppdelningen i mål och medel. Alltihopa kommer samman till det som bör vara målet för varje försvarspolitisk diskussion, nämligen graden av nationell säkerhet. Och då är NATO en nödvändig beståndsdel. Mm. Åsa, du ska få sista ordet i den här diskussionen. Angående NATO? Du kan ta vad du vill om du är trött på NATO. Ja, jag erkänner att jag är lite trött på NATO. Jag tycker det kanske har blivit lite slagsida i den här diskussionen. För trots allt så är det vad vi kommer att åstadkomma i framtiden nu och här. Och jag tror att säkerhetspolitiken är fruktansvärt viktig. Det vi har hört här från scenen också. Med diplomati, med andra saker, med utbyte av handel och så. Det vore fruktansvärt om vi inte skulle kunna umgås med de länder som är i våran närhet på ett hyfsat bra sätt. Och jag tror att vi kan göra betydligt mer där tillsammans med kamrater på andra sidan gränser också. Mm. Och ni har ett arbete att göra. Jag önskar lycka till och kanske inte all för många nattmanglingar, men så småningom ett lyckosamt gemensamt beslut. Tack så mycket Allan Widman, tack så mycket Åsa Lindestam, Mikael Jansson och Mikael Oskarsson. Vi ger dem en applåd. Och nu mina vänner så har vi ett pass kvar innan det är dags att äta. Men jag föreslår så här, om ni ställer er upp och tar en bensträckare, lämna inte lokalen för det har vi inte tid till. Men ställer upp, skaka lite på er, vänder om och hälsa på grannen, sträck ut armarna, sträck på benen. Gör någon yogarörelse om det passar. Karin Enström, föredömlig där.
Det pågår ju som ni vet en diskussion om Sveriges internationella insatser. Vi ska göra en utvärdering eller krav på utvärderingen av Afghanistan-insatsen. Vi har trupp på väg också ner nu till Mali. Och Mali har ju blossat upp och varit ett konfliktområde där svenska grupper då kommer att arbeta med bland annat underrättelseverksamhet i FN-regi. Vi har med oss nu en mycket kunnig Mali-kännare i detta land och område som kanske inte är alldeles välbekant för alla utav oss. Och den som ska berätta om hur det ser ut i Mali idag, i de grupper som arbetar där, politiken, läget. Hon heter Alex Duvall-Smith. Hon arbetar bland annat som BBCs korrespondent i Mali. Och du har bott i Mali sedan 2013, var det så? Ja, 2 år i Mali har jag bott. Precis efter fransmännen ingrep så flyttade jag till Mali i februari 2013. Var det jobbet för jobbets skull som du flyttade dit? Ja, absolut. Det är ett mycket fascinerande land och det är ett land med en rik kultur och en lång historia. Så det är inte bara news utan det är en mycket rundad, intressant story att ta del i och lära känna. Mm. Och du ska få berätta om det nu, så varsågod Alex, ordet är ditt. Tack. Jag har några bilder att visa upp som jag har tagit vid olika tillfällen de närmaste tiden. Det här var taget i november då svenskarna kom till Mali. Mali 00 är 100 svenska trupper som har varit i Mali i Timbuktu för att bygga lägret åt de svenskar som nu anländer. Den här mannen dricker en av 270 000 halvliter flaskor vatten som togs med från Sverige. Jag påpekade att det finns bra mineralvatten i Mali, tillräckligt bra i alla fall för franska trupperna. Och jag undrade hur pass miljövänligt det här var. Men då sa befälet att det var helt okej, vi tar med oss tomflaskorna hem till Sverige. Svenskarna kommer till norra Mali då den allmänna säkerheten är starkt försämrad. Timbuktus stad har varit tämligen lugn, men de senaste 3 veckorna har vi sett flera attacker i andra delar av norr. I fredags skadades 7 senegalesiska Minusma-soldater när de körde över en landmina nära Kidal. Förra veckan gick armerade män bärande en svart flagga in på ett maliskt militärläger och öppnade eld. Minst 8 soldater dödades och det ägde rum i Nampala. Nampala är bara 500 kilometer norr om huvudstaden Bamako. Så det var den sydligaste attacken sedan Frankrike ingrep i Mali i januari 2013. Jag menar med det här att det är en konflikt över kaos. Jag menar med det att den stora utmaningen är att konflikten i norra Mali gynnar många. Det gynnar för många på något sätt att det inte ska bli fred just i den här glest befolkade världsdelen. Så vi ska titta lite grann på den. Mali blev oberoende från Frankrike 1960. Det är ett av världens fattigaste länder. Man kan lägga till länderna i grannskapet, bland annat Algeriet och Libyen. Här är alltså Mali, en befolkning på ungefär 15 miljoner. Läget betyder alltså olika befolkningsgrupper möts här. Avståndet mellan gränsen med Algeriet och gränsen med Burkina Faso, alltså rakt ner från mitten neråt, är ungefär detsamma som mellan Treriksröset och Smygehuk. I Mali får man plats om man pysslar lite med 3 stycken Sverige. Städerna Gao och Timbuktu säkras av Minusma. Gao, lite svårt att se. Gao och Timbuktu. De säkras av Minusma och av fransmännen. Resten av norr tillhör egentligen de olika rebellgrupperna som slåss om positioner dagligen. Jag ska be att få låna Sverige ett tag och utkalla det till Mali. Vi är nu i Timbuktu. Söder om oss är det bebott och mycket mer utvecklat. Vi är alla muslimer. Många tror att Timbuktu ligger i norra Mali. Men vi som är här vet att det är nästan 100 mil till gränsen med Algeriet där uppe. Dit finns inga asfalterade vägar. Det finns 4 hälsokliniker för en befolkning om maximum 60 000 personer. En gravid kvinna som får födelseproblem högst där uppe finns det ingen räddning för.
För det tar 8 dagar med lastbil att åka ända ner till Timbuktu där Läkare utan gränser driver ett sjukhus. 30 dagar med en kamel. Där vi bor saknas allt myndighetsinflytande. Det känns inte som om Bamako är vår huvudstad. Polis och militär är rekryterade i söder och så fort det är problem så springer de tillbaka till söder. Faktiskt när jihadisterna tog över 2012 så välkomnade många av oss deras sharia-lagstiftning. Och det gjorde vi för att det blev lite ordning och reda. Det blev slut på fylleriet. De enkelriktade gatorna respekterades för en gångs skull. Och de öppnade förråd där korrupta myndigheter hade gömt biståndsmat, rissäckar som världssamfundet hade gett oss, befolkningen. Här i norr är vi araber, vi är svarta och vi har tuareger. Vi är både bofasta och nomader. Tuaregerna finns i hela Sahara. De är egentligen de mest kända nomaderna, men det finns flera nomadgrupper. Vissa tuareger är väldigt svarta till hyn med blå ögon. Det är precis lika mycket diskussioner om var de härstammar från som det är vad gäller nomader i resten av världen. Tuaregerna är ökens fraktkungar. Det var de som gjorde, deras kameler som möjliggjorde en gång i tiden för att Timbuktu skulle bli till en stor handelsstad. Moskéerna, mausoleerna och manuskripten är uppskrivna bland UNESCOs kulturarv. Men tuaregerna är en minoritet i norra Mali. Representerar de mig som svart eller arab? Nej. Bland tuaregerna så finns de som vill ha en egen stat, Azawad. Och sedan 1960 så har tuaregrebellerna drivit flera upprorskrig åt det hållet. Mali har en lång gräns med en oljerik granne till väst. 1991 så vann islamisterna valet i Algeriet. Militären ogiltigt förklarade det valresultatet. Och det medförde att islamister blev satta i undantag trots att de var en majoritet. Och vi i norra Mali har lidit ganska mycket av överspillet från det beslutet. Sen har vi en annan granne, inte en direkt granne, men en bekymmersam sådan. Och vi måste hålla öga på ett annat oljerikt land, det jättestora instabila Libyen, till höger på kartan. Tuaregernas senaste upprorskrig började 2012 då tuareger kom tillbaka armerade från Libyen där de hade jobbat som legoknäktar åt Gaddafi. Så här ser Malis armé ut. Reaktionen till tuaregupproret 2012 blev en militärkupp mot Bamako. Soldaterna stod inte längre ut med att jobba för en korrupt regering som inte gav dem resurser. MIG-planen var nu blomkrukor och de två sista attackhelikoptrarna var ur bruk. Det enda successiva regeringen hade gjort var att utnämna generaler. Detta var för att undvika militärkupper. Somali hade 70 generaler. En armé som har någonting, och det här gäller fortfarande, på 44 000 anställda. Men det är svårt att säga hur många av dem kan klassas som soldater. Ännu en bild på maliska soldater. På marken är de här så kallade technicals. En pickup med vapen bakpå det mest effektiva. Armén har många sådana, men på grund av ekonomiska problem, på grund av korruption, så saknas ofta bränsle. Frankrike ingrep i Mali januari 2013. Timbuktu frigavs efter några veckor. På sin höjd så räknade Operation Serval räknade den operationen 4500 trupper. Fransmännens fienderna är islamisterna. Det är också de som attackerar MINUSMA och Malis armé. Här ser man också hur många aktiva medlemmar de olika grupperna anses ha. Värt att poängtera att det finns ingenting övertygande i alla fall för närvarande som tyder på att det är några allianser med IS på gång.
Längst ner på listan, Mujao, är en mycket större grupp säkert än den andra. Svårt att säga, kanske flera tusentals människor. Mujao är förankrade i nordöstra Mali, i Gao-regionen, där det finns salafister bland befolkningen. Flera av jihadistgrupperna har nära kontakter med de grupper som nu förhandlar i Alger. Förresten, genom de kontakterna går också förhandlingar som har lett nyligen till att en fransk gisslan frigavs, Serge Lazarevic, som kontakter behövs för att frige den svenska gisslan Johan Gustafsson, så kan de gå den vägen säkert. Men förhandlingarna egentligen i Alger handlar om hur man ska hur norra Malis framtid ska se ut. Jag tycker att det är lite svårt att tro på de här förhandlingarna. Ett förslag på gång är att ett sorts federalistiskt system kan tas fram där tuaregerna får kalla norra Mali för Azawad och får en sorts riksdag, men utan att de får full independence. Eldupphöret är inte respekterat i och med att de här förhandlingarna är igång och grupperna är splittrade. Nya grupper kommer till regelbundet. I november så var jag med fransmännen, som jag sa, i Timbuktu i 3 dagar. Jag fick då se deras arbetssätt. Det går ut på att i Timbuktu, Tessalit och Kidal så finns det små specialistenheter som jobbar tillsammans med MINUSMA och med Malis armé. Och här är en patrull där man ser alla tre, fransmännen längst fram, en MINUSMA-soldat från Burkina Faso och längst bak några soldater från Malis armé. I Timbuktu består denna enhet då, som är innanför MINUSMA, av 32 franska specialiserade soldater med bland annat en eldledningsofficer med 3 män och ett specialiserat fordon från vilket han kan kalla in och dirigera ett Rafale-plan från N'Djamena i Chad. Här ser vi hur det ser ut så fort man lämnar Timbuktu. Och då förstår ni varför kanske den där gravida kvinnan inte har så stor chans att komma någon vart, eftersom det inte finns några vägar. Vi åkte i en konvoj till Agouni, en stad som ligger 32 kilometer norr om Timbuktu. Det tog 4 timmar. Och det var för att många fordon, vi var 16 i konvojen, många fordon körde fast och vi får vänta på dem medan de grävde upp fordonen. Och därför så tror jag att svenska drönare som kan flyga över detta område kommer vara mycket viktigare. Med andra ord, en dagspatrull från Timbuktu, man kommer inte längre än 32 kilometer. Vi träffade en arabisk bychef för att lära känna varandra och byta telefonnummer. Den franska officeren pratar genom en översättare från Malis armé som pratar arabiska. Fransmännen förklarade för mig att detta att patrullera tillsammans med MINUSMA och ännu mer med Malis armé är mycket viktigt. För maliska soldater har tendens att betrakta civilbefolkningen som antingen ointressant eller fientlig, speciellt om den är arabisk eller tuareg. Det här är en annan bild på, det där är översättaren från Mali, och jag tyckte ni skulle se arabiska bychefen framifrån. Nu, det fanns inga flaggor i min dator så jag valde andra symboler. Franska operationen heter numera Operation Barkhane. Den täcker 5 länder, från Mauritanien i väst till Chad i öst, där huvudkvarteret är, i N'Djamena. Franska baser i Dakar, Senegal, Elfenbenskusten och Gabon hjälper till och stöder. I norra Niger är en ny och intressant liten bas, Madama, vinglaset högst upp där, som är till för att hålla ett öga på södra Libyen. Frankrike lobbar ganska hårt för att en afrikansk styrka ska sättas igång och kunna fungera i den regionen för att förhindra att fler
fler vapen och fler islamister kommer ner från Libyen mot Sahel och Sahara-området. USA, som ni kan gissa också på kartan, de är mycket diskreta i Sahel, men de är där och jobbar nära association med Frankrike och med Operation Barkhane. Amerikanerna och britterna också har tre plan. Britterna har tre tornadoplan i Chad. Men amerikanerna och britterna är mer intresserade av att stödja Nigeria i sin kamp på Boko Haram, mot Boko Haram. I norra Mali så gör fransmännen mycket av det här. De gräver sig upp pickups, motorcyklar, sprängämnen, bränsle, vapen, ammunition gömda under sanden av de olika grupperna. Och det här är en ganska ovanlig bild, men det här alltså händer ganska mycket, speciellt i nordöstra Mali, bortom, i bergen bortom Kidal, där det finns många gömställen. Men det här tycker jag är kruxet. Varför säger jag att norra Malis krig är en konflikt över kaos? Det är för att det gynnar många att den här vilda västern ska fortsätta att existera. De olika armerade grupperna är inte annat än intressegrupper för handel. Kokain från Sydamerika genom Guinea-Bissau och Guinea. Cannabis från Marocko, en annan gul pil. Gisslantagandet mot ranson, möjligen upp till 20 miljoner euro för Serge Lazarevic i december. Immigranter till Europa, den här gröna pilen, de kommer upp och åker ofta genom Mali, för det är lätt att köpa ett pass i Mali. Och de åker upp på de här stora lastbilarna upp till Medelhavet för närvarande. Om de som kommer den vägen går upp till vänster och genom Libyen. Från Mauritanien kommer tyg, köksredskap, plast och rostfritt stål som folk använder i norra Mali. Från Algeriet kommer bränsle, socker, vitvaror, pasta. Det enda som folk i Timbuktu konsumerar som är från Mali är färsk frukt, och det kommer från söder. Resten är kontrollerat av arabiska familjer som driver de här lastbilarna och driver hela den här cirkeln av handeln i Sahel och Sahara. EU har ett projekt på en asfalterad väg från Bamako till Timbuktu. Och det är också för mig en mycket viktig detalj, att öppna upp norra Mali, att norra Mali behöver komma med i resten av Malis ekonomi, i resten av södra Västafrikas ekonomi. Inte sitta där och vara ett Wild West för vem som helst. Och där tror jag också man kan säga att Sverige kommer in. Sverige, som jag ser det, Sveriges roll i Minusma är att hjälpa civilbefolkningen. Det är viktigt att göra livet säkert för folk. Det betyder, om staden Timbuktu är säker och kanske några byar norr om Timbuktu, så kan ekonomin fungera. Kan möjligen biståndsorganisationer åka upp och öppna klinikerna igen, så man kan föda barn i norra Mali. Säkert. Och så för att hjälpa vanligt folk att leva ett normalt liv, och kanske om det blir så pass säkert att man sen kan äntligen börja bygga den vägen, så kan man öppna upp norra Mali till resten av landet. Så det var allt från mig för att förklara hur jag tycker Mali ser ut och vad Sverige kan göra. Det ser ju ut att vara onekligen rätt besvärlig situation i norra Mali, med så många motstridiga intressen och med så starka ekonomiska intressen hos de här grupperna som du pekar på. Vad finns det för motkrafter? Vad finns det för lokala motkrafter bland befolkningen? Det är inte mycket att tala om. Regeringen också är inte klar på det hela. En före detta regering, Amadou Toumani Touris, var president fram till kuppen 2012. Under hans tid så landade ett plan från Sydamerika som nu kallas för Air Cocaine, nära
gaul och det innehöll, säger man, 4 ton kokain. Och det kan inte ha hänt om det inte hade varit högt uppsatta personer med i den handeln. Nu finns det inte tecken på att det är lika illa under denna regering. Men regeringen är inte en motkraft. Civilbefolkningen har bara en prioritet och det är att äta varje dag och försöka sätta sina barn i skola och gå vidare med livet. Så det är egentligen Minusma som måste, och fransmännen förstås är ju där mer offensivt, och Minusma måste vara där för att stabilisera, för att säkra området, för att folk ska kunna fungera. Mm. Du nämnde att det finns en misstänksamhet hos armén, den maliska armén, gentemot tuaregerna och mot folket själva. Antingen såg man dem som ointressanta eller så såg man dem som potentiella fiender. Vilka möjligheter finns det att överbrygga den förtroendeklyftan? Ja, där jobbar EU ganska bra, verkar det som. I norr om Bamako finns EUTM, European Training Mission. Där finns till och med 12 stycken svenskar. De har redan tränat 4000 soldater från Malis armé. Men ett tecken på hur gammal den armén var att när de hade gjort 2 stycken klasser på 800 så sa EUTM till Mali att nu får ni faktiskt rekrytera några fler, för det finns ingen här under 50. Så med andra ord så håller man också på att förnya den här armén och lära sig den. Och de här kurserna på EUTM handlar om mänskliga rättigheter, handlar om respektera civilbefolkningen, men handlar också om att få ut information från civilbefolkningen på ett konstruktivt sätt och jobba ihop med civilbefolkningen. Mm. Du nämnde ju här handelsflöden. Dels kan man ju tänka då legitim handelsflöden med mat och annat, men också andra som är mindre trevliga med kokain och hash och också med migranter som transporteras igenom. Hur stort är det problemet? Finns det en uppfattning om det? Det är väldigt, väldigt få som har gjort några undersökningar. Det finns väldigt få siffror. Det finns några akademiker som har jobbat med det. Jag har själv intervjuat en av chaufförerna som kör kokain. Han körde sist en Toyota till Etiopien. Han berättade att det verkar väldigt välorganiserat. Man kommer från flera städer i sina helt nya fuel-injected Toyotas. Och så åker man i konvoj med 150 kilo kokain. Och för det så får man $14,000 för den resan. Eller om man gör flera resor så får man behålla bilen. Jag kan inte svara på frågan vad det där är värt, vad den här handeln är värd, men den är tillräckligt värd, anser jag, för att dessa krafter vill bibehålla kaoset i norra Mali för att ha stället för sig själva. Mm. Du nämnde här att den här typen av organisation, den här typen av transporter förutsätter att det finns då krafter på hög central nivå, kanske ända in i regeringen. Hur ser man i södra Mali annars generellt på situationen i norra Mali? Det finns en stor klyfta och det finns stor otålighet i södra Mali. I södra Mali så anser man att regeringen helt enkelt borde skicka armén för att ta över norra Mali igen. Och det försökte regeringen göra i maj förra året. Skickade upp soldater bland de nytränade från EUTM till Kidal för att återta Kidal. Och det var en katastrof. Det dog cirka 200 av Malis soldater då. Och efter den attacken så drog rebellerna ner. Och det är därför situationen är som den är nu. Att det endast Timbuktu och Gao som egentligen är fria städer utan som inte är under rebellkontroll. Men det är fortsatt så, för att president Ibrahim Boubacar Keita kom till makten med ett väldigt nationalistiskt program. Det är fortfarande så i söder att man anser att Malis militär borde, och regeringen borde återta hela Mali, borde kontrollera hela Mali, och till och med att både Frankrike och Minusma borde hjälpa dem med det. Att det borde vara en del av stabilisationsmissionen. Så det finns tryck söderifrån på regeringen att vara mer aggressiv, och det finns ett missförstående bland folket i söder över vad Minusma är där för att göra. Mm.
Jag ska släppa in en fråga från publiken här nere. Varsågod med mikrofonen. Tack, Linda Nordin, FN-förbundet. Tack för en alldeles briljant presentation först och främst. Gör Minusma-insatsen någon nytta i Mali? Vore spännande att höra. Och har du mätt några reaktioner från civilbefolkningen om just Minusma-insatsen? Alltså, förutom då det som Pernilla frågade mig om alldeles nyss, och det ledde bra fram till den här frågan, förutom ett visst missförstånd i söder över vad Minusma är där för att göra, så skulle jag säga att min uppfattning är att Minusma är väldigt populära. Inte bara för att de har en bra kontakt med befolkningen. De är också, det finns UN Police i Timbuktu, så de syns. De patrullerar, folk säger att de borde patrullera natt och dag. De patrullerar inte på nätterna. De bemannar en checkpoint. Ja, folk kanske alltid vill ha mer än de får. Men i allmänt sett så är de bra ansedda. Burkinaberna, som är huvudsakliga delen av trupperna i Timbuktu, har mycket bra kontakt med befolkningen. De pratar franska med befolkningen. Det finns nigerianska soldater som kanske har mindre bra kontakt. Dessutom pratar de inte franska. Det är ett problem. Och Minusma har satt igång flera byggnadsprojekt där de bygger upp offentliga byggnader och använder lokal arbetskraft för det. Så de är populära, i alla fall i Timbuktu skulle jag säga. Tack så mycket, Alex. Vi ska faktiskt få ta del lite grann med en film som visar vad Minusma gör just nu. Och den här filmen kommer Peter Öberg medverka, som är då tillförordnad chef och som arbetar då i västra sektorn för Minusma i Mali. Kan vi rulla filmen, tack? Välkomna till Timbuktu. Timbuktu är ju en av de större städerna och mer kända städerna här i Mali. Här i Timbuktu har vi också den sektor som jag har varit chef för de senaste 3 månaderna, sektor väst. Minusma består av närmare 12 000 soldater från många olika nationaliteter. Här i sektor väst så har vi ungefär 3 500 soldater, bland annat 3 infanteribataljoner från Bangladesh, Burkina Faso och Togo. Vi har också sjukhus, ingenjörer, helikoptrar från olika nationaliteter. Våra uppgifter är att skydda befolkningscentra, de stora städerna och förbindelserna mellan de här, så att befolkningen kan försörjas och flyktingar kan återvända. Uppgifterna ingår också att stödja den maliska staten. Återvändandet av rättsordning, utveckling, polis med mera. Vår uppgift så här långt har fungerat väl, även om det finns utmaningar. Bland de stora utmaningarna är bland annat infrastrukturen. Mali är ett av världens fattigaste länder. Det är svårt med förbindelser. Landet är ganska underutvecklat och det finns stora utmaningar. Men så här långt så har ändå insatsen gått ganska väl. Vi är på plats med huvuddelen av våra styrkor. Vi löser våra uppgifter på ett bra sätt nu. Och vi kommer också i framtiden att kunna göra det ännu bättre när ytterligare resurser tillförs. Det är bland annat det svenska underrättelseförbandet som ska komma till oss här i sektor väst. Situationen i Mali har blivit mycket bättre den senaste tiden. Fortsatt så finns det väldigt stora hot och risker, framförallt i östra och norra Mali. Där vi ser ett antal Al-Qaida-inspirerade rörelser med kopplingar till Boko Haram, Al-Shabaab med mera, som kämpar emot det internationella samfundet och mot den maliska staten. Men de är i minoritet, för huvuddelen av de parter som deltog i kriget tidigare, de har nu skrivit på ett eldupphörsavtal. Och nu pågår fredsförhandlingar och har gjort så under 2014 och kommer fortsätta nu under 2015. Därmed kan man säga att vi har lyckats med det första målet. Vi har fått avbrutit de väpnade striderna, de stora striderna, och vi sitter i fredsförhandlingar. Andra positiva tecken är att vi ser ett flyktingåtervändande, både från flyktingläger i Burkina Faso men också från Mauritania. Mycket positivt. Vi ser också att utveckling och bistånd nu kommer på plats när vi kan etablera en bra säkerhet för dessa organisationer. Därmed kan man säga att det är bra. Det svenska förbandsbidraget till Minusma och till Sektor Väst, det är ju ett underrättelseförband.
FN har ju av tradition inte bedrivit underrättelsetjänst i sina tidigare insatser. Men då ska man komma ihåg att det har ju främst varit kapitel 6-insatser, alltså peacekeeping, traditionellt fredsbevarande insatser. De har skett med parternas medgivande och FN har på något sätt varit neutrala mellan de här parterna. Det här är en kapitel 7-operation, det vill säga en fredsframtringande operation. Och det innebär att FN måste skaffa sig betydligt bättre underlag för att minimera riskerna för sina soldater. En av de åtgärder som FN nu har vidtagit är att skaffa sig en underrättelsestruktur. Och den benämner man som ASIFU. Och det svenska förbandet ingår i den strukturen här i sektor väst. Och det finns också i övriga sektorer. Och det kommer att ge FN en väldigt god möjlighet att skaffa sig ett underrättelseläge och information om vad som händer i området. Så att man kan fatta beslut och vara förebyggande innan de hot som finns i området kan utvecklas och förvärras. Så på så sätt så kommer det svenska förbandsbidraget som ett mycket kvalificerat bidrag att kunna bidra stort till FNs möjligheter att lösa sina uppgifter här i Mali. Det jag tror att vi ser här är faktiskt en förändring för FN där FN också kommer att bli mer kompetent och mer potent att ha mer kvalificerade resurser. Och där tror jag att vi kan bidra i stor omfattning. Faire le film ici pour votre coopération. Yes. Merci, à bientôt. À demain, à bientôt. Och där fick vi då en sändning från Combat Camera och jag hoppas nu att vi har Peter Öberg med oss från Mali. Har vi det? Peter, är du där? Det stämmer alldeles utmärkt. Du fungerar alldeles utmärkt. Tack Peter. Vi har precis sett filmen som du var med och medverkade till. Hur har du det? Hur är lägessituationen i Mali just nu? Det är ungefär samma läge som jag beskrev på den här filmen som ni just har sett. Läget är i sektor väst och i Timbuktu ganska stabilt men lite osäkert. Och vi ser i sektor öst och sektor nord betydligt mer allvarliga händelser. Så att läget är ungefär detsamma som tidigare. Mm. Vilka möjligheter ser du till en stabilisering då i de här mer oroliga områdena? Är det så att man kanske får nöja sig med att säkra de områdena som ni har lyckats säkra hittills? Eller hur ser de framtida ambitionerna ut? Ja, i den rapport som generalsekreteraren la fram för säkerhetsrådet här strax före jul så beskriver han hur han vill utveckla MINUSMA för att bättre kunna möta de här hoten. Och det är bland annat därför som man har inrättat en ny sektor här i MINUSMA. Tidigare så hade vi sektor väst och sektor öst och nu finns det också en sektor nord och man vill också tillföra nya förband och nya resurser för att möta den här utvecklingen. Mm. Så det finns en ambitiös plan för att göra det. Mm. Du nämnde ju i filmen här en del positiva tecken. Ett av de här positiva tecken är ju att fredsförhandlingarna är igång. Vilka är knäckfrågorna där? Ja, egentligen så kan man väl säga så här att det är ju två stycken motsatsförhållanden men som står emot varandra. Det ena är de som vill behålla Mali som en stat, en homogen del, ett land odelat. Och sen finns det de som vill ha mer eller mindre självständighet eller åtminstone autonomi. Och det är mellan de två, nord-syd om man så vill, som den här konflikten har varit om. Och det är också där som är de stora knäckfrågorna då, eller knäckfrågan i de här fredsförhandlingarna. Hur långt åt ena eller andra hållet ska man komma och ändå kunna vara överens. Mm. Vi hade, jag vet inte om du hörde det, om du var uppkopplad då Peter, men vi lyssnade till BBCs korrespondent i Mali, Alex Duval-Smith, och hon beskrev en situation där man i norra Mali, det egentligen fanns ganska få som ville få till stånd en förändring eftersom det finns starka ekonomiska intressen hos de grupper som agerar och är starka just nu. Hur ser du på den bilden? Ja, det finns naturligtvis motkrafter också i detta, precis som Alex beskriver. Och, men jag tror ändå att när man träffar lokalbefolkningen och när man träffar borgmästare och byälstar ute i området, jag har kunnat resa ganska mycket upp i sektor väst faktiskt, så är alla positiva till ett fredsavtal. Man vill ha fred, man vill få till stånd ett normalt liv, man vill få lag och ordning och man vill sända sina barn till skolan. Men det finns de här al-Qaida-inspirerade grupperna som motsätter sig allt detta. Och en stor del av deras finansiering är ju från den kriminella delen av smuggling och av handel. Så att det är klart att de motsätter sig detta oaktat vilket avtal det skulle bli.
Det tror jag. Så att det finns sådana inslag. Men befolkningen som helhet, även här uppe i norr, är mycket positiva till ett avtal, ett fredsavtal. Mm. Vi hörde ju också att Minusma, att ni har gått rykte, att ni också patrullerar ute en hel del, till exempel med den maliska armén, som kanske inte riktigt åtnjuter samma förtroende hos lokalbefolkningen. Hur är det med den saken? Ja, det finns naturligtvis ett problem här, och det är ju att huvuddelen av den maliska armén kommer ifrån södra Mali och är rekryterad i södra Mali och utbildad i södra Mali. Men verkar här då i norra och i östra Mali. Och då finns de gamla motsättningarna mellan befolkningsgrupperna naturligtvis. Och sen har ju då kriget också lämnat sina spår med övergrepp från båda sidor i konflikten som finns kvar där. Och det finns en oro naturligtvis kopplat till det, att det skulle kunna återkomma. Så jag tror att det är en viktig punkt också som Alex nämnde i sitt anförande här. Det är ju EUTMs insatser där man också utbildar både officerare och chefer, men också soldater i folkrätt och mänskliga rättigheter. Och det har haft ett positivt genomslag, även om inte alla problem är lösta. Mm. Du nämnde som ett annat positivt tecken, nämligen det faktum att människor börjar återvända. Flyktingar börjar återvända nu från läger som de har varit i tidigare. Hur ser den processen ut, och vad är det som kan stärka den typen av händelser? Ja, det har, under hela 2014 faktiskt, och framförallt i andra hälften av 2014, så har vi sett att flyktingar återvänder nu i ganska stor omfattning från Burkina Faso, söder om våran sektor, men också väster om våran sektor från Mauritanien. Återvändandet har gått ganska bra, och det har varit få incidenter där mottagandet ute i byarna har varit ganska väl till de som har kunnat återvända. Men för att människor ska kunna återvända så måste vi naturligtvis upprätthålla då en säkerhet i området. Där finns naturligtvis utmaningar eftersom området är stort. Men det måste också finnas en möjlighet att försörja sig för de som återvänder. Vi måste få till stånd den här utvecklingen och få igång de projekt som kan stödja infrastrukturutveckling, hälso- och sjukvård och skola och så vidare. Mm. Och nu är ju svensk trupp på väg ner, och det kommer då arbeta bland annat med underrättelseverksamheter. Det där är ju ett lite nytt grepp ändå inom FN och för svenskarna. Berätta, vad är det som väntar de här svenskarna som kommer ner till Mali? Ja, de är väldigt efterfrågade och önskvärda sedan lång tid tillbaka att komma ner. Just precis som jag beskrev tidigare, att FN har ju av tradition då inte kanske varit så offensiv i sin underrättsinhämtning och inhämtat underrättelse på det sättet. Man har mer varit neutral eller opartiskt mellan olika parter. Men här måste FN nu skaffa sig ett bättre underrättelseläge. Dels för att skydda egen personal, men också för att kunna skydda de civila. Och med hjälp av det förbandet som nu kommer ner, det svenska förbandet, som bland annat har UAV och har möjlighet till långa patruller i oländliga områden, så kommer vi kunna skaffa oss ett bra underlag för beslut och upptäcka hot i god tid, vara proaktiva och därmed också kunna vara mer proaktiva med de övriga förbanden. Mm. Så förbandet tillför väldigt viktiga förmågor till FN för att kunna lösa sina uppgifter. Mm. Hur ser säkerheten? Det är ju inte alldeles ofarligt att verka i Mali, och det har ju varit en del dödsoffer där. Hur ser säkerheten ut för de svenska soldater och svenska trupper som kommer ner? Jag tror att den kommer att vara väldigt god för de svenska soldaterna. Och det beror naturligtvis på lite olika saker. Det ena är att de svenska soldaterna och den utrustning de förfogar är av väldigt hög internationell klass. Träningen och utbildningen av våra soldater och officerare är också väldigt bra. Och vi har rutiner och träning för att till exempel hantera IED:er och olika typer av hot som är väldigt hög. Och det i sig ger ju en hög säkerhet för våra soldater. Mm. I den miljö de kommer att verka i sektor väst så är det också, som jag sa tidigare, också är hotbilden inte lika hög som i sektor öst eller sektor nord. Så på det sättet så är också läget bättre här än på andra platser då i Mali. Mm. Men sen kommer det att svara så att det är inte helt riskfritt, och ni kommer också naturligtvis att utmana de motkrafter. Ju mer aktiv FN blir och ju längre ut på landsbygden vi kommer och närmar oss byarna och där människorna finns, så finns naturligtvis också risk, ökar naturligtvis risken då för motåtgärder. Mm.
Vi pratade igår om andra olika typer av hot och säkerhetshot och så, och vi diskuterade bland annat Ebola-epidemin. Det har varit något fall i Mali. Det finns ju en risk, en hotbild att detta faktiskt skulle kunna få fäste också, detta virus, förfärliga virus också skulle kunna få fäste i Mali. Vad finns det för beredskap hos er för det fallet skulle bli en epidemi? Ja, man kan väl säga så här att de åtgärder som maliska staten och det internationella samfundet har vidtagit i Mali har varit väldigt, väldigt bra. Väldigt aktiva. Totalt har vi 8 fall av Ebola i Mali. Totalt 6 har avlidit och 2 har friskförklarats. Just nu finns det inga smittade fall i Mali och ingen som idag sitter i karantän heller. Och man har haft några 100 i karantän vid olika tillfällen. Det finns ett antal kontrollpunkter, stationer vid gränsplatser, vid flygplatser och så vidare som kontrollerar alla som kommer till och från Mali avseende temperatur och hygien och bakgrund och så vidare. Det var väldigt positivt. Mm. Jag tror faktiskt att det är så här att idag så var det tal om att man skulle förklara att Mali som Ebola-fritt faktiskt. Men jag har inte sett den pressläppet än. Men ni känner er trygga med de rutiner som finns upparbetade? Absolut, det tycker jag. Det har varit väldigt positivt agerande både från FNs sida och från den maliska statens sida. Så att vi känner oss väldigt trygga på det sättet här nere. Peter, det är dags för mig att börja runda av här. Jag vet att du har andra uppgifter för dig också. Jag vill bara fråga, hur långt tror du att den här processen kommer att vara? Hur länge kommer vi finnas i Mali och behöva finnas i Mali? Vågar du ha någon gissning? Det är naturligtvis väldigt svårt att gissa, men bedömningen är ju naturligtvis att det måste vara ett långsiktigt åtagande från det internationella samfundet och från FN. De problem som Mali har är naturligtvis inte bara relaterade till det krig som har varit. Mali är ett av världens fattigaste länder. Det är ett av de länder i världen som har högst barnadödlighet och så vidare. Det finns naturligtvis jättestora utmaningar här att hantera. Så jag tror ett långsiktigt åtagande från det internationella samfundets sida, det är alldeles nödvändigt. Och jag tror också att det behöver vara koordinerat med de övriga insatserna i västra Afrika. Mm. Peter, du ser inte lokalerna här, men här sitter ett par hundra personer. De sitter som små tända ljus och har lyssnat på dig här nu. Vi är väldigt glada att du har varit med oss. Vi önskar dig all lycka till i ditt viktiga arbete och värv. Och jag hoppas att du hör den värme och de applåder som vi skickar härifrån till dig. Tack så mycket, Pernilla. Tack så mycket för det. Så tack Peter Öberg, och då mina vänner är det dags för en middagspaus. Vi kommer bryta här nu, återsamlas klockan 19:10, och då ska vi ge oss ut i rymden tillsammans med Christer Fuglesang, Sveriges enda astronaut. Så varmt välkomna tillbaka då, 7:10 prick här.